Ja, men hur läget sammans? Min namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO-video idag. Idag har jag tänkt att visa hur ni byter vapen till höger sida och vänster sida, så här helt enkelt. Och liksom hur man bindar det. För jag har fått, alltså hur många frågor som helst om det här, hur man bindar, så man bara kan klicka på en knapp så här fram och tillbaka. För mina kompvideos så sitter jag och switchar så här va? Hela tiden och folk bara, hur gör du sådär? Vad skriver man? Och jag har fått så många sådana frågor så jag känner bara, vi gör en video istället. Så kan alla kolla på den här videon istället för att jag ska svara alla kommentarer. Tycker jag är bäst helt enkelt. Så idag är jag inne på en vanlig server, helt ensam. Och jag tänkte bara visa hur man skriver in helt enkelt. Och det är inte så jättesvårt. Du öppnar bara konsolen och jag tror alla vet hur man öppnar konsolen, så jag behöver nog inte visa det. Men i alla fall, nu har jag mitt vapen på höger sida. Om jag bara vill ändra det till vänster sida utan att så här binda någonting, då skriver jag CL-undersök right hand 0. Då kommer det till vänster sida. Så om ni inte vill binda någonting, då kan jag bara skriva det. CL-undersök right hand 0. Allting kommer så i beskrivningen, alla commands och sånt, så ja. Men om ni nu vill binda det, och just CL-undersök right hand 1, det är då höger sida. Men, till grejen då som alla vill ha, eller många vill ha i alla fall, hur man bindar det. Du skriver, öppna upp konsolen och så skriver du bind. Och då skriver du, sen ska du skriva vilken tangent. Jag då Q, nu kanske du tycker, va Q, där byter man ju vapen. Jag byter alla vapen på Q, jag byter alltid vapen på 1, 2, 3 och 4, nej, så, sånt där, eller vad det nu är. Så jag använder aldrig Q ändå, och jag tänkte bara Q liksom, det är nära W och sånt. Jag håller alltid mitt finger på Q, så det är bara, ja, det är därför jag håller på att switcha hela tiden. Vapen. Och så jag är in på Q, så jag kommer skriva Q, men nu har jag den där, men jag gör det ändå liksom. Så jag måste skriva sån här tecken, parentestecken, nej, inte parentes, vad fan heter det här? Citat, herregud. Citattecken. Så skriver du toggle, skriver CL, understreck, right hand, ett mellanslag 0. Och sen gör du så här citattecken igen. Och sen så klickar du bara på enter. Bam! Bind Q toggle CL understreck right hand 1 och 0. Så om jag nu tar ner konsolen och klickar på Q, så kan jag göra så här. Nu kunde jag göra det innan då, men egentligen, men det kommer funka, jag lovar. Så är det. Och ni kanske tänker så här, varför ska man hålla på och switcha till höger och vänster? Vissa sidor har ett dominant högeröga eller dominant vänsteröga. För er som inte riktigt vet vad det är, ni kan typ, om ni håller för ert högeröga eller någonting, och så har ni typ er syn på någon speciell grej. Alltså det är jättesvårt att förklara, men ni kan fråga typ någon kompis eller förälder någonting, ifall de vet hur man kollar det. För då kan ni kolla vilket öga ni ser bäst på. Och jag vet inte riktigt vilken, om man, vi säger att jag ser bäst på vänsteröga. Jag vet inte, jag tror man ska ha vapnet på höger sida då. Jag tror det är så, men jag är inte helt hundra. Men det gäller, alltså det är inte så jättestor skillnad. Det är folk som har sagt att det är så. Sen vet inte jag om det är en myt eller om det är sant eller sånt. Men det är vad jag har hört. Men ja, ni kan testa det om ni vill. Men ja, varför ska man liksom hålla på och byta så här då? Jag gör det för att jag tycker det är skönt. Jag går inte så bra liksom så här. Jag tänker bara, nej men det kanske är för att jag kör på höger sida, typ, det är min ursäkt. Så då bara, när vi testar vänster, det kanske går lite bättre sånt där. Så jag brukar switcha och jag tycker det är skönt. Och just med AWP tycker jag det är väldigt skönt. Ni kanske sett att det är många som spelar, alltså många som är ESP-spelare, de spelar med vänster sida med AWP. Det är skönare på något sätt. Det känns mer klumpigt att ha dem på höger sida. Jag tycker det känns mer luftigt liksom att ha dem på vänster. Jag vet inte var, den känns mindre AWP på något sätt, kanske bara jag. Så jag spelar alltid med AWP på vänster sida, ni kanske märkte det. Det är sällan jag spelar med en på höger, faktiskt. Så, ja. Men det var nog det. Allt står i, vet du, beskrivningen. Hur man, vad heter det, skriver. Alltså toggle, CL right hand och allt sånt där. Alla commands. Så ni behöver inte sitta och pausa videon och hålla på. Kolla på beskrivningen. Så tror jag det var allt för videon helt enkelt. Om ni tyckte det var bra, om det hjälpte er, så får ni gärna likea videon och sen kommentera. Typ, tack för hjälpen eller vad som helst, eller typ det funkar. Om det inte funkar får ni också lämna en kommentar, men det borde verkligen funka. Det ska, det är så här liksom. Men det var nog allt för mig. Ni får en fortsatt trevlig dag och kväll, så syns vi i nästa video. Ha det bra, och hej då! Peace!